Här riggas en utomhusvallokal utanför ICA i Alby. Det måste vara en stor. En satsning från kommunen gör att Botkyrkaborna kan rösta till EU-valet när de handlar mat. Det är bra. Det är ingen svårighet. Vad tycker du om att kunna rösta så här i samband med matinköpen? Det är bra. Det är jättebra. Varför det? Ja, då slipper man gå till vallokal för det är så jobbigt. Det är jobbigt det. Skulle de ha vanliga val också. Inte bara EU. Och så lägger vi ner det i valurnan. Så. Då var det klart. Det är klart nu då. Ja. Tack. Du är dagens första väljare här. Oj då. Det var häftigt. Valbussen åker på en turné till olika platser i Botkyrka där det samlas mycket folk. Och så arrangerar sådana här tillfälliga vallokaler. Huvudorsaken är egentligen att det var väldigt dåligt valdeltagande i Botkyrka i förra valet till Europaparlamentet. Det var bara ungefär var tredje som röstade. Och då funderar man på vad man skulle kunna göra för att öka valdeltagandet. Och det här var ett led i den satsningen helt enkelt. Likaväl som man köper mjölken på Statoil till exempel så kan man gå på ICA och rösta. Det är första gången vi gör sån här satsning. Och det är spännande att se utfallet blir som sen då efter den 7 juni. Det var överraskning för mig att det gick att rösta här idag. Hur känns det att stå utomhus och lägga sin röst? Ja, det är lite speciellt. Det är väldigt bra med nya grepp. Så nu är det klart. Då är det klart, ja. Jättebra. Tack så mycket. Välkommen igen nästa år. Ja, tack.